fredag morgon. Ja, god morgon hörni. Hej, vi håller på att städa undan lite från igår. Precis, vi hade ju jättemånga barn och föreningar här runt om på Gavrehovs området med massa aktiviteter. Mm. Superkul då, verkligen. Ja, jag hade jättetrevligt. Och så kul att så många av er kom. Mm. Och hoppas verkligen nu att ni tog tillfället i akt och prova alla de här aktiviteterna. För det är ju faktiskt väldigt sällan alla är på samma ställe så man kan prova det på samma dag. Ja men precis, jag tyckte det var kul att få prova lite baseball och sånt. För det hade jag inte gjort tidigare. Nej, jag heller har inte gjort det tidigare, så det var kul. Ja. Inte alls som jag hade förväntat mig. Nej. Faktiskt åt det bättre hållet om jag ska vara ärlig. Så att, tack till alla er som kom igår. Och ha nu världens bästa helg. Kanske några av er som redan är på väg till fjällen. Eller vad brukar man göra på sportlovet? Ja men precis. Ja. Så att ha en jättebra helg. Ta hand om varandra och njut av sista ledigheten på lovet. Exakt. Sen börjar ju skolan på måndag igen. Ja. Vissa av er som ser det här kanske redan har haft sitt sportlov och går faktiskt i skolan. Det är lite olika när man har sportlov i landet. Mm. Så vi ska fortsätta städa lite igen så ses vi. Tack så jättemycket. Ja. Hej då. Hej då.